Du kan säkert be fastighetsägaren när de stora parabolantennerna. Kan man komma ut den här vägen kanske? Ja, nu är vi på den icke utmärkta 8:e våningen högst upp i radiohuset. Och här fanns dels de gamla biograferna, de små biograferna. Sveriges Television var ju här i början och då hade man sina visningsrum här. Och där borta där det stod fläktrum var det en skjutbana. För det fanns en särskild skytteklubb här, den är numera avsomnad. Och så nu är det bara lagringsutrymme. Och här finns också små... Det här är ett rätt trevligt sammanträdesrum. Utkiken, den finaste utsikten. Annars så finns det betydligt tristare rum utan fönster här. Och nu ska vi gå ut. Och öppna den här dörren. Det här var en av rökarnas sista tillflykt. För mindre än ett år sedan så var det här rökbalkongen. Titta här. Rökning förbjuden. Och sen står det ett meddelande från Fastighet och säkerhet. Vi har under hösten haft ett antal incidenter med brand i och omkring askkopparna vid ljusgårdarna på plan 8 i Radiohuset, Stockholm. På grund av detta har vi beslutat att med omedelbar verkan införa rökförbud där. Sedan tidigare gäller en policy som föreskriver rökförbud inom hela Radiohuset. Denna policy kommer nu att revideras. Och i avvaktan på en ny policy är beslutad, gäller detta beslut avseende rökförbud på plan 8. Ingrid Wibom, personaldirektör, och Thomas Rotemund, säkerhetschef. De har till och med låst. Så vi kommer inte ut där. Annars har det hänt mycket konstigt. Här finns ju dels de här masterna. Och dels så är det ju bergjuven som håller till här i masterna ibland. Häckar. Och sen har det ju hänt mycket konstiga saker här på taket. Vid en av ekofesterna, då rökbalkongen och taket var öppet, så var det två kärlekskranka ekoreportrar som smög sig upp på taket och idkade älskog i sommarnatten. Och då larmade de ifrån amerikanska ambassaden här bredvid och ringde till säkerhetsfolket här och sa att det är ett objekt. Det är några personer uppe på objektets tak. Ni bör kolla det. Och sen den stunden är det förbjudet att gå upp på själva taket. Och nu är det även förbjudet för rökarna att vara på balkongen. Så det här är lite spooky.